Erik Söderholm, direkt efter matchen 5-0 kross mot Ystad BK. Hur är känslan? Segern var väntad. 5-0 i överkant, men det var väntat. Kemin i truppen, hur känns den? Jag kan tänka att den är på väldigt god väg efter en sån här kross. Som sagt, vi gick in mot ett svagare lag och tanken var att vinna. Vi vann. Matchen är gjord. Okej, i fortsättningen i ligan, hur känns det inför fortsättningen? Kommer ni gå bra i år? Mitt mål är, som sagt, jag har sagt det flera gånger, att vi kommer gå in för att ta 3 poäng mot alla. Vi kommer ha många tuffa matcher, men målet är att ta 3 poäng mot alla. Okej, alltså, Erik Söderholm, coach för Skultuna Rangers. Tack för intervjun. Tack så mycket.